Hur använder du internet? Vad gör du på nätet? Var finns internet? Internet har du i till exempel datorn, mobilen och surfplattan såklart. Du kan spela spel, lyssna på musik, söka efter sidor, kolla på filmer. Men egentligen är internet världens största nätverk med datorer och finns över hela planeten. Utom på vissa avlägsna ställen, till exempel på Sydpolen. Okej, men hur sitter allt ihop? Hemma kanske du har ett litet nätverk utan sladdar, men det är ändå kopplat till internet via en sladd, en internetkabel. Vanligtvis kopplas ditt hem till internet via en sladd som är nedgrävd i marken till ett skåp där många sladdar kopplas till en större internetkabel. Du kan också koppla upp dig via mobilen utan sladdar och då skickas signaler till och från din mobil via en mobilmast som sedan är kopplad till en internetkabel. När du använder internet så är din pryl en del av nätverket internet. Internetkablarna i marken bildar nätverk. De små nätverken är ihopkopplade med större nätverk och sen vidare över världen med hjälp av kablar som skickar informationen supersnabbt. Hur snabbt då, undrar du? Ungefär 5 varv runt jordklotet på en sekund. Det är nämligen ljus i de stora internetkablarna som skickar informationen som brukar kallas internettrafik. Går det att skicka en ostmacka med internet? Nej, det som skickas på internet kallas digital information och består av ettor och nollor. Datorer och datorprogram översätter ettorna och nollorna så att du kan se, höra och använda informationen. Om du vill kolla på webbsidor, skicka och läsa meddelanden, skapa en sajt och skriva en blogg, lägg upp bilder, spela spel, titta på film, lyssna på musik och en massa andra saker. På internet finns miljontals datorer som kallas servrar. I servrarna samlas innehåll som enkla webbsidor eller stora spelvärldar. Det är vanligt att ha många servrar samlade i stora datorhallar, men det går även att ha en server hemma eller på jobbet. De stora datorerna, servrarna, kan prata med varandra, men de talar inte ett vanligt språk, som till exempel svenska. Istället skickar de siffror och koder till varandra. Det som är bra med det är att en dator i Sverige kan förstå en dator i Japan, fast människorna talar olika språk. Om du vill kolla på en webbsida så skickas ett slags fråga från din dator till en server på internet som svarar. Den servern som svarar kan finnas var som helst i världen. Sen skickas webbsidan till din dator och du kan se den och klicka på den. Hur kan då en webbsida hitta rätt på internet och komma fram till din dator? Jo, alla apparater som är uppkopplade på internet, som datorer, mobiler och servrar, har en egen adress. Det är som huset du bor i. Det har också en egen adress så att du kan få brev och folk kan hitta hem till dig. Alla apparater som är uppkopplade på internet har alltså en egen adress. Det går också att säga att internetadresser är som telefonnummer. Rätt siffror i rätt ordning gör att datorer och mobiler hittar varandra på internet. Lite som att ringa ett telefonnummer och någon svarar. IP-adresser liknar telefonnummer. Kommer du ihåg det där med att datorer på internet pratar med siffror och koder? Bra! En adress till en dator som är uppkopplad på internet kan se ut så här. Sifferadresserna på internet heter IP-adresser. IP-adresser är ganska långa. Det kan vara 91.226.36.46. Ja, ni fattar. Krångligt, va? Det går ju inte att läsa och komma ihåg en massa siffror och punkter. Därför översätter datorerna sifferadresserna till bokstäver. Vi människor läser och pratar med ord och bokstäver, inte med siffror. Om du skriver in eller klickar på en länk till en webbadress så får din dator kontakt med rätt server med hjälp av internets adressregister. Men egentligen översätts adressen alltså till en samling med siffror och punkter.
Adresser på internet kan vara korta som iis.se eller längre som www.tekniskamuseet.se. En adress med bokstäver istället för siffror heter domännamn. Det är servrarna som har domännamn, inte din dator, mobil eller surfplatta. Det finns ungefär 250 miljoner domännamn i världen. Med andra ord finns det otroligt mycket att upptäcka på internet. Adresser som slutar på .se har anknytning till Sverige och det finns cirka 1,3 miljoner .se-adresser. Det finns även andra adresser som slutar med två bokstäver och som talar om i vilket land sajten hör hemma. För att ta några exempel så har danska webbplatser ofta .dk på slutet. Många sajter i Finland slutar på .fi och i Norge använder de .no. Alla länder i världen har en sådan bokstavskod. Det kallas för toppdomäner. Den där förkortningen på slutet av en internetadress som .se kallas toppdomän och det finns drygt 300 olika toppdomäner i världen. Men det finns fler sorters adresser på nätet. Du kanske har sett adresser som slutar på .com, .net eller .org. Det är adresser som inte talar om var i världen servern finns utan som kan finnas var som helst. Önewslandstoppsdomän.nu används på samma sätt eftersom ordet nu betyder samma sak på svenska och holländska. Nu sammanfattar vi lite. Nätet är enkelt att använda för att det finns ett system med adresser så att du kan hitta rätt på internet. Internet är ett stort nätverk av internetkablar och datorer som gör det möjligt för apparater att skicka information mellan sig. Men vissa sträckor kan signalerna gå i luften. På nätet kan du skicka och ta emot information. Allt översätts av datorer från ettor och nollor till meddelanden, bilder, filmer, musik eller spel. Alla apparater, som datorer, servrar och surfplattor som är uppkopplade på internet går att hitta genom deras IP-adress och internets adressregister. En webbplats har både ett riktigt namn, ett så kallat domännamn och en IP-adress. Den svenska toppdomänen heter .se. Det finns cirka 300 toppdomäner i världen som är knutna till ett land. Så där! Nu vet du lite mer om det världsomspännande datornätverket internet som används av 2,7 miljarder människor. Ha det så kul tillsammans på nätet! We'll be right back.